Nu står vi här i Hälsingland idag, precis innan jul, och det är minusgrader ute och ganska kallt. Och har öppnat en bal som vi står vid här, som är balad med Bailtight. Hur hade detta sett ut om du hade haft nät på denna balen? Ja, då hade ju nätet varit lite fastfryset genom att det är en lite fuktigare bal. Mm. Och hade jag dragit bort nätet så följer det ju med foder runt, som blir foderspill. Beroende på var man öppnar den också. Får man det på foderbordet kan man knuffa åt, men det blir betydligt mycket mera jobb liksom, mm. att rycka och slita. Mm. Och sitter det fast nät då, det går ju inte att få bort helt liksom, om det kommer in i gräset. Alltså. Är balen lite ihoptryckt då är det helt omöjligt att få bort allt nät. Mm. Och det har ju visat sig att någon hoptryckt bal nu, då ligger inte ens mantelplasten i väcket. Utan... Framförallt är den ju inte alls fastfrysen. Den sitter ju alldeles lös. Den lös och den är lätt att lossna. Ja, alltså. Ja. Vi hade ju uppe den diskussionen också innan att när dina djur de äter så... Så om det trots allt skulle följa med en bit plast in med fodret, hur hanterar djuren det då? Ja, då ligger det kvar på foderbordet. Så får man plocka den när man sopar foderbordet. Och när nät kom med, då åt de ju upp det igen. Man låg aldrig någon nät på foderbordet. Liksom, så att, däremot kunde man hitta i liggbåsen att de hade såna idisslingstuggor med nätklumpar någon gång. Så här. Mm. Alternativt att de hade svalt det. De sväljer det, ja. Ja. Mm, mm, mm. Ja. Det är ju intressant och så till och med djuren då kan sortera själva. Och ja, se. De gillar inte plasten tydligen. Nej, eller meningen. Också ser de den bättre. Ja, ja precis. Ja, ja. Hur många lager av Bailtight då mantelfilm brukar du lägga när du kör dina balar? Och vad väger balarna ungefär som du... Ja, för det mesta har jag kört 3,4 varv. Nu. Jag provar ner till 2,5 och haft 4 ibland också sådär och testa mig fram liksom, men det är ungefär lika. Så att och ja, vikten på balen, nu kör jag mest 1,50 diameter på balarna. Mm. Och de flesta, de ligger 1200-1300 i snitt balarna. Kilo då? Ja, kilo. Mm. Och ganska många som nu som har legat på 1350 också liksom, så att, och det är ju ingen skillnad, de är ju, håller ju ihop och de är helt stumma liksom, så att det. Ja. Samt att de är ju bra snittade också. De är ju 32 knivar i pressen så att, just det. Och ändå håller de ihop hur bra som helst. Så det är aptitligt foder som lätt att äta. Ja. Mm. Och sen ställer du större krav på att balarna håller ihop. För de blir lösare ju mer snittade de är. Liksom. Ja, det är klart. De faller ju sönder lättare. Ja, ja. Hur många lager av Bail Wrap Pro använder du? Ja, nu har jag kört 6 lager i år. Så att jag körde tidigare körde 8. Då. Men nu gick jag ner på 6 lager när jag kört mantelplast. Ja. Men om du skulle göra en jämförelse med det traditionella systemet med nät och wrapfilm och mantelfilm, Bailtight och wrapfilm. Vad är sammanfattningen av det hela? Ja, den största fördelen är ju det här att det inte sitter fast i balarna vid minusgrader. Mm. Plus att det blir rensammare när man klär av balen. Mm. Det rasar väldigt lite foder när man tar bort mantelplast. I princip ingenting. Nätet åker ju lite grann varje gång. Lite lätt. Och många valar så blir det ju lite spill där. Mm. När man lägger i foderblandan så är det ju väldigt fördel. Mm. Och framförallt det här med att om det blir någon spillbit så finns det ju kvar på foderbordet. Att djuren har inte ätit upp det. Nej. Så att, nu vet man ju inte vilka skador det har gjort i djuren, men
Men nätet, enligt men veterinärer nätet. Så är det absolut inte bra i alla fall, som jag har förstått. Men nätet, med nätet, ja. Mm. Mm. Ja, har du märkt någon förbättring av ventilatorkvaliteten? Alltså, jag har inte, jag tror inte haft en enda fläck på något ensilage hittills. Nej, nej. Den här säsongen som jag har sett. Så att, och då, så det känns ju bra. Ja, ja. Verkligen. Så att, för det verkar ju verkligen hålla tätt hela mantelytan. Mm. Om det så skulle vara en skada i wrapfilmen så, så är de ju täta ändå. Mm. Så det innebär, när du menar fläck, så innebär det att förlusterna... Ja, precis. Är... Förluster vi vinner. Men färre mögelfläck, då har det ju tagit värme. Då går det åt energi. Ja. Ja. Så då sänker man energin i balen. Liksom. Då sänker du energinivån, ja, i balen, vilket innebär för djuret att det har mindre energi i fodret. Och då producerar det ju mindre mjölk för min del. Då. Mm. Om det... Titta på produktionen där. Ja. Mm. Ja. Ja. Bra. Sammantaget så har du sammanfattat det väl. Du har mindre förluster och du har mindre fastfruset nät. Jo, du tog upp det här med att spara tid och vid sortering. Kan du förklara det lite närmare hur du ser på det? Ja, för att tidigare då sorterade jag nät för sig och plast för sig. Ja. För det är olika material. Ja, då blir det lite extra hantering. Så det tar ju ett par, tre minuter för varje utfodring också. Mm. Även om det går smidigt. Mm. Och det är mycket lättare. Samt att vid återvinningen så behöver jag bara transportera en sak. Till återvinnings... Till svepretur. Ja, precis. Svepretur. Insamling då, ja. Ja. Mm. Så det, annars blev vi två transporter dit ofta också, om inte man fick med sig två olika. Ja, just det. På en transport. Ja. Ja. Och det känns ju väldigt bra. För ofta så är det nästan i skördetider. Ja. När man inte har tid också. Så ja, det där att turen är värd mycket då också. Ja, värd mycket tid. Ja, ja, ja. Just ja, när du har som mest att göra kanske. Ja. Nej, men just den där tidsbesparingen, den känns bättre än vad jag trodde innan faktiskt. Ja, ja, ja. De tycker de där minuterna inte gör så mycket, men det gör mycket ändå när man, ja, har ont med tid. Ja, ja, det är klart. Ja, men då så tackar vi Jan Sell här i Kilafors i Hälsingland i dessa minusgrader när vi har öppnat ballarna och ser att fodret ser fullgott ut och ingenting som har fryst fast i ballen. Nej. Yes.